Men hej Hans. Ja, hej Lennart. Ja, vi tänkte då vi ska göra en liten inspelning här och samtal. Framförallt då om relationer, men framförallt vi kanske går in lite mer fokus på just det här med nätdating, att kunna träffa någon, inte kanske just på nätet, men att man får träffa sin stora kärlek i livet då. Mm. Och du Hans har ju satt igång ett företag. Och du har ju även startat en YouTube-kanal. Du, ja, den är precis relativt nystartad, men du har ju fått jättemycket tittare. Framförallt på ett avsnitt som du gjorde där. Mm. Och jag vet ju att du är så härlig också. För du är så spontan och ärlig i ditt tankesätt. Du håller inte på liksom och lindar in i formuleringar, utan rakt på sak. Vilket jag vet att människor idag uppskattar väldigt mycket då, va? Men vi tänkte börja lite så här också, att du har ju startat då ett företag som heter HJR-terapi då. Typ en form av relationsterapiföretag då, där du hjälper framförallt då kanske mer fokus på män då. Så du får jättegärna berätta lite det om ditt företag och YouTube-kanal innan vi går vidare. Jo, mitt namn var ju Hans Jonas, det står HJ för. Det är ju så att relationer och relation mellan kvinnor och män har ju varit ett kärt ämne sedan 18 års åldern, egentligen tidigare än det, men det är väl sen jag kommer ihåg. Sen har ju det genom åren blivit till att man har försökt navigera genom relationer och allting man har lärt sig under årens lopp. Men det var ju fram till ungefär när jag var 30. Som min separation med min dotters mor ledde till att man fick rannsaka sig själv på ett helt nytt sätt. Och det blev en ganska kaotisk tid, kan man väl säga, där när man som frånskild ensamstående far ska försöka navigera sig igenom datinglivet igen. Om vi spelar fram några år fram till nu då, så har jag märkt att med all min kunskap så, och självrannsakan, så har man kommit fram till att fruktansvärt många män pratar om samma sak och upplevelser i sina liv. Men också att många män inte vågar säga vad man egentligen tycker, tänker och känner, för det är fult. Och man är väldigt rädd att trampa sina käraste eller potentiella käraste på tårna. Så då är man istället tyst. Och detta ser jag som rent destruktivt. Och lite därför som jag har både startat mitt företag och min YouTube-sida. För att jag tycker det är tråkigt att se att kvinnor och män inte kommer bättre överens. Och det mesta går att lösa med god kommunikation och förståelse. Mm. Och jag vet också då min egen erfarenhet av både faktiskt män och kvinnor då, som dels då att det kan vara exempel att precis ungefär som din historia där liksom, att de har skaffat barn tidig ålder kanske liksom, och mannen har ju fokuserat på, det är ju den här biologiska skillnaden givetvis då, va? Men de har jobbat liksom och kan skaffa ett hus och alltså alltihop där, och sen helt plötsligt liksom när barnen kanske blir lite äldre så får kvinnan för sig att den ska kunna frigöra sig och sånt där, det påverkar på nytt i samhället och sådär, och kvinnan kanske många gånger har sagt till mannen liksom och gett antydningar på saker och ting, men mannen är bara så fokuserad. För jag tänker också att det är ju lite med kommunikation sinsemellan också som jag har märkt att det är mycket problem då. Och jag vet ju inte om det är, jag tänker att det är biologiskt att det fungerar så, men i och med att vi lever i en värld där sociala medier, alltså det här inflytandet ifrån media, alltså massmedia överlag, gör helt enkelt en sådan bild som ska byggas fram, alltså någon form av illusion. Och det ser jag ju både män och kvinnor tror liksom att det är bara lyckligt, liksom det är så fantastiskt, för det är ju ingen, du är ingen influencer eller vad nu kan vara som lägger ut en bild när någonting är deppigt och eländigt.
Utan det är liksom alltid att de flashar och liksom det är, titta vad fint vi har det här liksom. Då blir det så här att det blir en slags att man känner, eller man vill leva upp till liksom den bilden då. Ja, lite sådär att man tittar i en, när man tittar i katalogen på drömhuset, fina brommor städat överallt. Men det är ju bara en illusion, för ingen människa har det städat hela tiden och ingen människa är konstant lycklig hela tiden och ingen relation är en sprudlande liksom blomsteräng av glädje och kärlek konstant. Den som tror på evig kärlek, den skjuter sig bara i foten. Nu menar jag inte att man inte kan vara kär i sin partner eller så, men jakten på den eviga kärleken, det kan skjuta folk i foten. Det var så jag menade. För det, jag ser väl social media som tyvärr ett av de större giften för dagens relationer. Både innan relationer har skett, alltså via dating, men även i relationer. Folk sitter liksom så här dagarna i ändan och kollar på TikTok, Instagram, på sina vänner, nära och kära, eller folk man inte ens känner, hur deras liv är på internet. Men precis som du sa, att inte fan lägger man ut när man mår dåligt. Eller bara, fan, nu har vi bråkat om den här helt meningslösa grejen i 2 timmar till 4 dagar. Det lägger ju ingen ut. Utan allting är blommor, fint och ljust på social media. Och det gör ju folk i relationer. Generaliserar jag. Men jag lever mitt liv väldigt mycket i det generella. Att kvinnor påverkas mycket, mycket mer på det här. På den här punkten. Än vad män gör. Eftersom de ser att ja, men så här fint har ju inte vi det. Och så leder det till att ja, jag vill också ha det där fina. Som inte finns på riktigt. Utan det är bara en fin bild på Instagram. Och det ställer till det för par. Ja, jag tänker också här, för att det kan ju vara så att mannen kommer hem ifrån jobbet och sliter, kanske jobbat övertid, kommer hem, du vet, han har lite ölmage och inte skött sin hälsa för att han kanske har fokuserat mer på att dra in pengar till hushållet, för att kvinnan i sig har sagt, ja men nu måste vi byta ut köket här, vi måste ha det nya fräscha köket, och han liksom då, jag tycker att det är ganska en vanlig bild att det fungerar på det sättet liksom att det handlar mycket om då att vi är olika biologiskt mellan män och kvinnor då, givetvis. Och det finns ju jättemånga sådana som har ett fantastisk relation idag som kommunicerar med varandra och så då. Men man upplever, som du säger här, att sociala medier och sånt där har gjort att det blir så splittrat. Och vi tänkte att vi ska komma in lite på det med nätdating här också. Liksom när man vill träffa någon ny också då, att det skiljer sig väldigt mycket från män och kvinnor. Att det är ju egentligen märkligt då, tanke på att nu vi har internet och alla de här möjligheterna, så vi är mer isolerade än någonsin, vi är mer ensamma, fast egentligen borde ju vara tvärtom om man nu ska se det logiskt då, men nu idag är det ju så. Ja, vi har ju, alltså det finns ju ingen tidpunkt sedan världens skapelse sedan som man kan ta upp den här magiska glasbrickan vi har i fickan och kommunicera med folk på andra sidan världen eller dejta alltifrån världs, eller försöka komma i kontakt med världskändisar eller sin polare som bor på andra sidan staden. Liksom, det har ju aldrig hänt förut. Vi är fortfarande och fungerar som grottmänniskor, bara det att vi har mobiltelefoner. Så oss har det inte hänt så mycket, men utvecklingen runt oss har ju bara sprungit förbi oss helt galet. Men det är lite som jag sa i min senaste film där när jag pratade om den här kvinnans fråga. När man går in på just Tinder och dejtsidor så är det en värld där inne som... Det har liksom blivit så skevt.
Oj, nu försvann ljudet. Det har blivit lite skevt med hur både kvinnor och män kan träffa varandra och vilken illusion utav val man har. För när man sitter och swipar på, ja, liksom, Tinder för mig är ett samlingsord för alla datesidor som finns. Det är liksom Tinder, det är Facebook dating, det är Marketplace. Allting är samma sak och allting har nästan samma statistik om man kollar på det. Men det är just när man börjar granska statistiken på Tinder så ser man att kvinnor har fruktansvärt många, de har illusionen utav valmöjlighet och män har en ganska dyster valmöjlighet, minst sagt. För de som har sett mitt förra avsnitt, där kan jag ju avslöja det att de översta 20% på Tinder utav män då, de har 83% av alla kvinnors högerswipe, alltså swipe för att försöka matcha. Så 20% har alltså 83% utav den totala valmöjligheten utav kvinnor på Tinder. Som jag sa, det är också, det är bara kungar och härskare som har haft den möjligheten till kvinnor förut. Och där ska man försöka tävla som man. Men det är på samma gång en ganska dyster verklighet för kvinnor. För kvinnor träffar inte heller sina käraste idag. Kvinnor har jättemycket problem. Som jag sa i det avsnittet, att kvinnor har på samma gång tävlar kvinnor om de här topp 20%. Då innebär ju det att alla kvinnor tävlar med alla kvinnor. Och samtidigt så får kvinnan höra att du förtjänar guld, gröna skogar och hela världen och du ska inte nöja dig med någonting under dig. You go girl, eller you go queen. Så. Och det ställer till med att både kvinnor och män har ganska stora problem i att träffa och behålla bra, sunda, hållbara relationer idag. Mm. Jag bara mål på lite. Ja, nej, men det här är jätteintressant. Jag kan verkligen rekommendera att kolla på det avsnittet. Så vi kommer ju lägga länk här nedanför, så att det är jätteintressant. Och jag vet ju också då, som i och med att det jag jobbar med då, så har jag kontakt med både män och kvinnor. Och jag vet då, får höra från kvinnor då som är ute på nätdating och så här, så träffar de en man. Och jag hör ofta lite så här att ja, det ska vara en sån fantastisk man, som ska vara framgångsrik och pengar och mycket materiellt och det sådär, va. Det går nästan för oftast en liksom det inre. Och så blir det så här att de blir utnyttjade, kanske bara sexuellt en gång eller två gånger, tre gånger. Mm. Och sen är det över då liksom, så har den mannen gått vidare då. Va? Finns lite så, var du inne på här, att de här procenterna liksom i toppen där, de kan ju liksom använda det som en resurs då för att utnyttja kvinnor då. Och dessutom kanske få lite konkreta, att känna sig liksom att, ja, men herregud, vilken power jag har. Precis som du pratar om kungar, va? Jag skulle nog vara försiktig med att använda ord som utnyttja och liknande. För jag tror inte de översta topp 10-20 männen utnyttjar kvinnor. Sen vävs ju det ihop lite med att de här männen har de här topp 10-20% som jag säger, som har 83% av alla höger swipes och sånt. De har en bråkdel utav den, vad heter det, vad ska man säga, den, de har en, de topp 10-20%, alltså du kan räkna in världskändisar i det här, men de har en bråkdel utav valmöjligheten som kvinnor har. Det tänker man inte alltid på.
Nej, men det är bra att du säger det också. En oattraktiv kvinna ursäkta, det blev lite torrt. En hyfsat vanlig till lite oattraktiv kvinna har större sexuella möjligheter än en manlig världskändis utan problem. Mm. Ja, men det köper jag. Och det kanske var lite fel jag har sagt att säga utnyttjare. Och kanske sagt att bekräftelsebehov då kanske var ett bättre uttryck. Och jag ser ju även det, och jag vill komma på det här, jag pratade med här innan också, att när jag sa liksom det här med fel uttryck då, om vi säger bekräftelsebehov, att om vi nu bortser från de här översta toppen utan bara ser generellt, så har jag ju märkt då på de kvinnorna jag har varit i kontakt med då, och det är ganska många nämligen som berättar exakt samma story. Det är ju det här att de träffar en man och den mannen liksom, ja, men då när han fått göra sina behov då, om man ska uttrycka sig så, så liksom inte så noga sen längre då, va. Och där tänker jag också att det finns ju män då som är så, har så dålig självkänsla och ett behov att faktiskt också då träffa någon och få bekräftelse. Och det är inte ovanligt heller att det finns väldigt mycket av de här männen som, ja, de har en fru, de har alltså ett liv, men där frun och mannen inte kommunicerar heller med varandra. Det har gått så långt att det har blivit splittrat. Jag tänker att det finns ju så många olika faktorer på det, och nu kanske vi kommer från det här lite med ämnet, vi ska prata om dating här, men jag tycker det är så viktigt att ämnet tar upp det. Att ja, men dating och relationer är ganska sammanflätat så. Ja, men det är en helhetsbild jag tänker på, att man måste också tänka på då, va? Men jag tänker att majoriteten då, och både kvinnor och män, majoriteten är ju fantastiska som bara vill finna sin kärlekspartner. Alltså att leva tillsammans utan de här ytterligheterna vi pratade här om tidigare. Mm. Och det är det jag känner, att det där är ju så stort steg då. Du var ju inne lite på detta innan också då. Men det är så stort steg då. Vi som pratar om att på det här med nätdating då exempel. För det är ju det som är det vanligaste sättet idag. Tyvärr får jag säga då. Det är ju väldigt svårt att träffa någon. Det kanske är via ett arbete eller på något sätt man har någon, ja, föreningsliv, och det kan vara då har man ju möjlighet att träffa när man ser varandra i person och liksom man känner att det funkar då, va. Så att det är väl det jag tänkte vi kan komma in på lite också om du vill, Hans. Hur ska man göra då liksom som man eller kvinna då liksom för att försöka och träffa någon helt enkelt? Ja, när jag läste ditt mejl där om den här intervjun så höll jag ju på att skriva på mitt nästkommande avsnitt, och det är ju män på Tinder. Mm. Ja, bra, då har du tagit tidsringar också. Som en liten, eftersom det var faktiskt min, jag hade tänkt göra det mycket senare, men min kära dam, hon sa ju att gör det nu, för att annars kommer, det är lätt att dra i den växelspaken att se mitt före detta avsnitt och bara kvinnohatare. Så. Mm. Eftersom jag har kanske inte min alldeles förlena ton när jag säger såna här grejer. Men det är ju framförallt för kvinnors skull, skulle man kunna säga. Och män. Men mycket på grund av Det spås att fram till 2030 så kommer 50% av alla kvinnor i väst vara barnlösa och ensamstående. Det är liksom på den nivån, så att amerikanska storbanker har börjat investera i lådvin och kattmat. De gör inte det för skojs skull. Nej. Och så det är liksom dit vi är på väg, och därför vill jag berätta framförallt för kvinnor. Också som jag sa i min video där, att jag vill inte att kvinnor ska sänka sina krav för att kunna träffa dåliga män. Utan man måste se sin plats på den sexuella marknaden. Och det är ett fult ord, kan man tycka. Eftersom liksom, kärlek har inte med marknadsplats att göra eller världen, men det har det. Och ju förr man inser det, ju bättre kommer det gå för en själv. För att, som du sa när du pratade om de här männen som träffar kvinnor en eller två eller tre gånger, och så blir det bara lite
sänghalmen utav det hela. Det jag skulle säga att det beror i högre grad på kvinnan än mannen, att det bara blir så. För alla män vill ha sex. Det är våran primära drift. Och det är den enhälligt största anledningen till att vi ingår i relationer. Det är sexuell access till en kvinna. Nu är inte bara det, nu lät det som det är bara det. Men det är den primära anledningen. Skulle du ta 100 män och säga att du, från och med imorgon så vill din fru aldrig gå till sängs med dig mer. Tänk dig själv, det är med säkerhet, imorgon kommer din fru aldrig vilja ligga med dig mer. Det är inte många män som skulle stanna i den relationen för resten av livet. Det är liksom... Nej, jag tycker det är så uppriskande att vi pratar om det här också. För att det har ju att göra med skillnaden mellan oss män och kvinnor. Mm. Så biologiskt då. Med det sagt så det är ju självklart vill kvinnor också ha sex. Men om du frågar 100 utav dem, då hade det säkert typ 17. Bara, typ. Mm. Så. Men framförallt män har en ganska mycket högre sådan drift. Ja, och det är ju grundläggande att prata om. Sen är ju så mycket mer runt omkring då självklart. Mm. Då, men det är ju en grundläggande där. Så det är som sagt återigen, det var väldigt uppfriskande att få höra detta också liksom. Mm. Men vad tänker du liksom, hur ska vi göra för att liksom kunna komma till ett mer naturligt tillstånd igen liksom, när man kan jag tror att det är mycket lättare att förstå världen som vi lever i, och vi kommer aldrig komma tillbaks till när vi bodde i en by med 150 personer och det var de vi hade att välja mellan. Det är mycket lättare. För att om det händer, då har det gått riktigt åt helvete med världen. Då har det blivit någon katastrof. Det är mycket lättare att förhålla sig till världen som vi lever i faktiskt. Och den nya världen består utav de här dating-sidorna. Instagram. Facebook. Nej, Facebook, det liksom, det kommer vi komma ifrån. Men TikTok och Instagram kommer vara den nya världen. I alla fall ett tag till. Sen kommer världen alltid ändra sig. Sen finns det faktiskt en riktig värld utanför där man faktiskt kan gå fram och träffa kvinnor. Tyvärr hände MeToo-rörelsen. Bra på vissa sätt. Katastrofalt för relationer på andra sätt. För det gjorde ett extra steg i att man kan inte gå fram till kvinnor längre som en man på samma vis. Men nu fanns gott om idiotiska killar som övertolkade. Bara, men får man inte klämma en tjej på rumpan längre? Bara, nej, det har du aldrig fått göra någonsin. Men det tog till och med bort att du får... Till många kvinnor så kommer du inte ens kunna gå fram och göra ett försök. Och ett försök ska man alltid få göra. Oavsett var. Man ska alltid bara förstå att nej, hon vill inte. Så, men ett försök. Det ska man få göra fortfarande tycker jag. Mm. Sen hur det försöket tas emot. Det liksom måste man respektera. Ja, men, jag tänker på det. Ja, förlåt. Ja, nej men för... Sedan urminnes tider, nej inte urminnes tider, men spola tillbaka 200 år sen, så har du säkert hört om tesen. Det är faktiskt kvinnor som är den första som tar kontakt, inte män. Det är bara det att kvinnor måste ge sitt accepterande. Förut, tänk dig, liksom visualisera den här att den fina damen tar och råkar tappa en näsduk framför den ståtliga karen som går där, och då ska han ta upp handduken och ge den till henne, och det var liksom inviten. Det går inte till så riktigt längre, men det har liksom fått översättas i att försöka tolka subtila ögonkast och såna här grejer. Men det är faktiskt kvinnor som ska ta det första steget
att kunna acceptera att du går fram till henne. Och det här är liksom konstformer som män inte kan längre och inte får lära sig. Tyvärr. Nej, jag tänker så här direkt att jag tänker på det med feminismen då, som har blivit nu äntligen tillbakagång igen då liksom. Men också så att män har ju blivit så, de vet inte riktigt hur de ska, precis som vi pratade om här innan också, att hur ska man göra, för att man är ju lite rädd då, precis som du säger, att ja, man inte själv hamnar då i ja, att man blir anmäld eller ena eller andra, det kan vara då, det är ju så enkelt idag liksom, men nu börjar det egentligen försvinna då. Och så tänk på en aspekt där också, att ja, i och med systemet och samtidigt som det gör idag då, så är det liksom vanligtvis förekommande liksom att ja, man sätts på dagis och som kille då, eller en ung pojke, så är det liksom, ja, oftast har det ju varit så, även om det blivit förändrat där också då, men oftast är det ju då kvinnor som första levnadsåren nu på dagis exempel. Alltså det är hela den här biten, du får inte vara kanske pojke på samma sätt, utan du ska leka med dockor ungefär som är. Alltså det är hela tiden att männen har successivt blivit liksom mindkontrollade, alltså anpassat sig. Jo, nej, men vi lever i stora delar i ett matriarkatiskt samhälle. Där vi utbildas och uppfostras av nästan kvinnor genom hela våra liv. Eller varenda tv-program du har sett de senaste 20-30 åren. Så på varenda familjeavsnitt så ser du alltid en klumpig pappa och en liksom mamma som har kontroll på hela läget i familjen. Det spelar ingen roll. Alla tv-serier, alla filmer, allting. Så det är klumpig-dumpig pappan som liksom manliga förebilder har blivit nästan ett skällsord. Men det ser man också hur samhället har blivit. Och utan manliga förebilder så vad ska man säga? Jag kan ju ta mig själv som ett anekdotiskt exempel. De första 30 åren i mitt liv har ju jag utbildats och uppfostrats med högst feminina ideal och fått lära mig allt ifrån hur man ska behandla kvinnor utav alla mina kvinnliga vänner då, som jag har haft en väldigt stor andel. Som jag också har frågat, hur ska man träffa en kvinna och hur ska man få riktig kärlek och hur ska man få en flickvän, och så har man råkat få en flickvän av någon. Det har ju inte liksom hållit, liksom eftersom man har pedestalerat en kvinna och försöker behandla henne så umsint och respektfullt det bara går. Men tyvärr så trillar ju verkligheten in i att ingen kvinna i hela världen vill bli behandlad som att hon sätts på en pedestal. Som man får du lära dig hela ditt liv nästan numera att kvinnan är ett pris. Det är hon som är det stora priset, och du ska liksom ha henne där uppe och göra allting hon säger. Ingen kvinna vill det här. Kvinnan kommer säga att hon vill det här, men i stora drag så, det här kommer låta jättefult, men du kan inte lyssna på vad en kvinna säger. Du får bara se till hur hon agerar och vad hon reagerar på. För endast då börjar man lära sig hur man ska behandla en kvinna så att hon faktiskt mår bra. Och det här betyder inte behandla henne dåligt. Men det är en ganska invecklad och komplicerad värld. Så, ja, verkligen. Men jag tänker att det är ju så intressant att vi kan faktiskt med helt öppet här nu prata om det här. För att det är det här också som jag känner som ett stort problem hela tiden. Att det ska hymlas och alla ska liksom, ja, det här filtret som vi har lagt på samhället idag. Så jag tycker det är så viktigt att vi kan liksom lyfta det här. Och återigen som du säger, det handlar ju inte om att peka ut någon här, utan du försöker se helheten då ifrån båda perspektiven då, va? Vilket jag ändå tycker att vi har ändå försökt att förtyda lite då, va? Men vi kan flyga här också. Ja. Men vad tänker du? Jag tänker så här att
ska vi avsluta här och så kanske vi kan återkomma i så fall om intresse finns att du och gör fler samtal. Men jag kan ju definitivt då rekommendera att gå in och prenumerera på din kanal och titta på dina avsnitt. För det är ju lite mer då som nu, det som du gjorde där, fått jättemånga tittare dessutom. Så att intresset finns. Alltså, det finns ju liksom att människor vill veta mer. Ja, jag trodde jag skulle, mitt mål var att jag skulle få 100 visningar eftersom den första fick 46 visningar, men det är ju uppe i 1300. Så det gick ju... Ja, jag trodde det var 1400 när jag tittade. Ja, det kanske var. Ja, så det är ju verkligen, och det är ju tecken på att det är att det finns ett, ja, folk behöver höra detta då, både män och kvinnor nu givetvis då, va? Det är ju ingen skillnad, och det är inte det det handlar om nu. Nej. Utan vi försöker se de här olika perspektiven, vilket du är jätteduktig på att göra då. Och vill man ha kontakt med dig då så finns det även länk till din hemsida. Ja, det finns på min YouTube-kanal. Ja, och om du har lagt ut den också. Där, ja. Ja, vi lägger den på min sida här också. Och så kan man ta kontakt med dig. Där har du skrivit mer texter också som man kan läsa också. Ja, jag kommer även göra om min hemsida så i framtiden här inom kort. Med att kanske lägga till lite sådana här live-prat med människor som kanske önskar vilja vara med. Utan kostnad såklart. Men om jag bara får hoppa tillbaka till vad man ska göra som vi var inne på. Om ett av de största råden jag skulle kunna ge alla män. Och faktiskt även kvinnor. Det är att läsa boken som är skriven av Dr. Robert Glover. Han har skrivit en bok som heter No More Mr. Nice Guy. Det är en ganska gammal bok egentligen, men den har fått ett fruktansvärt uppsving. Den finns på Audible också som ljudbok. Man kan få den gratis tror jag om man går med i Audible. De har ju sett 2 månader. Det är en bok som alltså den borde läras ut i gymnasieskolor till män. Han har skrivit 2 böcker, en som heter Dating Essentials också. Det här är 2 böcker som när du lyssnar på dem då som jag gjorde, för jag tycker om ljudböcker, den slår dig upprepat i ansiktet i 8 timmar om alla fel du har begått genom hela din uppväxt när det kommer till kvinnor. Det är en otroligt tuff bok att lyssna på. För man känner sig helt mörbultad. Men det finns ingen bok som jag tycker får en snabbt och lika lätt att växa som man. Och förstå alla fel du gör. Min flickvän fick också läsa den boken. Vilket hon gjorde. För hon har ju en son. Det är ett av de största tipsen jag har. Läs den boken, alla män ska läsa den boken, för den förstår att för jag växte upp i tron om att jag var en god människa som gjorde allting för min dam, fast jag gjorde det bara för mig själv och mina egna intressen. Och den boken slår in i ansiktet verkligen hur fel det är. Och att du är ingen god människa när du gör så. Nej. Du är en väldigt självisk människa som har egen intressen. Och applicerar det på din partner som att hon gör fel. Men det är du som gör fel. Det lär den boken dig. Men vi kommer lägga länkar till det också här och nedanför oss. Så det var ju bra för att då... Tänker jag så här att vi avslutar för idag. Så tackar jag så jättemycket, Hans. Och så kanske vi får återkomma då. Så vi ser lite våra reaktioner här också. Det är ju lite responsen från tittarna både på din kanal och min kanal. Och så här. Så, för att vi gör ju ändå så detta med ett gott hjärta. Att man vill ju väl till alla andra. Ja, precis. Och just det att man kan säga mycket om kvinnor, man kan säga mycket om män och man kan säga vem gör mest fel och vem gör minst fel, men det handlar inte om det. Det är bara, jag tror vi har kommit ifrån varandra i att förstå varandra. Och varken kvinnor eller män är speciellt komplicerade egentligen. Det är bara det att vi har hamnat lite snett. Och jag tycker att det är bra att du finns och mycket av dina avsnitt som handlar om narcissism och liknande och sånt. Men man måste börja prata mera som det är, som jag tycker.
Inte hur det borde vara. Så. Jättebra avslutningsord. Ja. Tack så jättemycket Hans, och så får vi se om vi återkommer. Jajamän, ha en fin dag där. Ja, detsamma. Tack för er, och tack till alla som har tittat och lyssnat också.